allesammans och välkommen till en helt ny video. Idag så tänkte jag visa alla mina figurtoys. Och om ni undrar varför jag inte kommer att röra det här fingret mycket så är det för att jag har stykat eller någonting. Så jag ska bara stoppa ner min hand och så tar jag upp någonting. Och jag har en ny sak som jag kommer att berätta sen. Så vi tar den här då. Det är lite saker som jag har gjort själv också, men ja. Så den första är en Simple Dimple som jag har gjort själv, eller vad fan den heter. Förlåt för bakgrunden, hehe. Jag tycker den är ändå bra. Så, alltså jag kommer ge dem så här betyg från 1 till 10. Jag har jätteont i mitt långfinger, så det är liksom blått däremellan. Så den här kanske får 5,5 av 10 för att jag tycker inte om den är jättemycket, men den är ändå bra. Nej. 5 av 10 på den. Nej. Okej, sen har jag en ballong med mjöl i som också är ganska bra. Alltså jag har jätteont i mitt finger. Så jag får trycka med vänster hand. Det är så här havremjöl, måste jag säga. Det är så här typ mer brynt mjöl. De låter nog ganska nice. Den här får nog 6,5 av 10. Den är 6 av 10. Och sen så kommer det en konstig sak nu. Men det är en gammal strumpa. Med ris i. Den är faktiskt jätteskön. Vi borde testa att ta typ så en gammal strumpa som är för liten eller någonting. Och så lägger ner ris i den typ så här mycket liksom. Och det är skitskönt. Den här ger jag 6 av 10. Samma som ballongen. 6 av 10 där. Oh my god, 5 av 10 här. Den här fick ju 5,5 av 10, men 5 av 10 där. 6 av 10. 6 av 10 lägger vi där. Och så resten liksom där på. Ja, den här får 1 av 10 för att det ska... Jag fick den av YouTube. Eller inte, jag fick inte den av YouTube, men jag kollade på en video som de gjorde en sån här. Jag vet inte varför, men den är jättedålig. Och sen så råkade jag ändå klippa hål i den här ballongen. Så den här var 1 av 10, den lägger vi där. Den här bytte min kompis. Jag vet inte varför den här får också 1 av 10. Den är skittråkig. Nej. Jo, 1 av 10. Min Snake. Den här är ganska nice. Jag använder typ aldrig den, men ja. Den får 10 av 10. Så den här lägger vi där. Den här har en hål i sig. Nej, det är en ballong med ris håller jag på att säga. Med socker i. Som är ganska nice. För att när man har rullat den så här så kommer det luft på vissa ställen. Då kan man liksom hålla på med den så här. Den är nice, så den hamnar i 5 av 10 här borta vid den här. Den där ska vi... Den här, det här är någonting, vad heter den igen? Jag tror det heter typ matlagningshavre. Ja, jag vet inte riktigt. Den här får... Hur mycket fick det sen? Ja, men den får som de här alltså. Fast den har mycket mer i sig. Alltså titta här. Den är också stor strumpa, men ja. Det här är min mammas och den här är min strumpa så. Och där är ingens för den ballong. Ja, den här. Nej, den här är bara lite. Den här är den nice. Det ska vara typ en water snake på det. Den är på ett annat sätt. Ja. Den har en fisk i sig. Så den här orange är en fisk.
Den kan vara still. Jag fick den av min kompis. Jag vet inte vad det är för fisk i den. Så. Alltså det är ingen levande fisk i alla fall. Den hamnar nog på 5 av 10. Ja, den här. Oj, den här är ändå nice. Men den får 2 av 10. Så den lägger vi här vid liksom typ. En stressboll. En stressboll var 1 av 10. Nej, jag skojar. Den får 6 av 10. Så den lägger vi här vid strumpan. Jag måste kolla vad fan ska den tog vägen där. Jag tappade ner den här. Förlåt nu. Jag måste ställa mig upp. Ser ni inte någonting? Ja, den här bytte jag också med min kompis. Det är 1 av 10 för att den är jättedålig. Förlåt min kompis. Den här är också typ 2 av 10 så den hamnar med den här då. För den här är hundleksak men jag tyckte den var nice så. En till stressboll fast med bollar i. Den hamnar också på 6 av 10 fast den här hade glitter i sig. De är typ likadana. En ballong med ris i, den hamnar på 5. Nice. 5, 6. Den här 5 av 10 får den. Den fick 5 av 10. Och sen har jag mina 6 magnet rings. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det men ja, jag kan typ inte använda dem. Men aj. Okej, jag mår inte bra med mitt finger nu på riktigt. Alltså, men jag spelar in den här videon bara för att jag vill. 10 av 10. Så den hamnar med snaken. På snaken. Och sen så har vi en ballong med kulor och lite pyttediskmedel så de hade kommit i. Den får 10 av 10 för jag tycker den är jättenice. Bara att den låter jättemycket lite. Sen så kommer jag också rekommendera vilka man ska ha i skolan och vilka man kan ha i skolan liksom. Ja, en en fidgetspinner som är sönder. Ja, den får 10 av 10 för den är bra. Nej, 9 av 10 lägger vi den där. En typ nästan Rubiks kub fast så där, nu kommer inte hon se mitt ansikte men lite här. Ja, det är typ en Rubiks kub liksom. Så ja. Alltså jag klarar en rad, jag klarar inte fler men den får 10 av 10. Nej, 9 av 10. Så den hamnar med i fidget spinnern. Nu måste jag faktiskt kolla den låg på den. Jag har ju inte riktiga såna här, vad den heter, såna här i alla fall. Som man håller på med så här. Oh ja. Så vi har gjort såna själva, jag och min friend. Så den får 10 av 10 för de är bra. Och nu kommer den nya sakerna. Så nu får vi flytta lite saker. Låten är större och så är jättemycket. Men ja, en poppit som ett hjärta. Och jag har gjort så den är på bra sidan. Så jag flyttar den här så ni hör kanske. Jag tycker den är jättefin. Den kostade 89 kronor på Lekia i Hässleholm håller jag på sig. Men det är på C4 i Kristianstad. Jag rekommenderar att köpa en sån. De kostar 89 kronor. Sen fanns det också sen 600 som hade
Som kostade 99 kronor. Så jag köpte en ganska mycket billigare. Eller 10 kronor billigare. Liksom, men alltså, eller jag vet inte, jag är jättedålig på matte. Okej, 9 kronor billigare kanske då. Ja, så nu ska jag bara göra till den bra sidan. Så, ja. Sen har jag faktiskt en fidgettoy till, men den ligger på golvet faktiskt. Om jag hittar den, ja. Den här var också en enkel 10 av 10. Och jävlar. Jag ska bara ta upp den här påsen. Så jag kan tro att den ligger här i. Nej. Nej. Vad är den Modern Mash som är blå? Jag vet inte riktigt vad jag la den, men skitsamma. Sen har jag ett slime också som inte alls är bra, som är skitstickigt, som jag inte ens vill använda. Sen är jag på 0 av 10, 1 av 10 typ. Så ja. Nu ska jag lägga ner allting i den här väskan igen. Och den har sån här fina packar, så nu ska vi se. Nu ska ni få hänga med när jag packar här. Poppiten, Poppit, Snaken i den andra bredvid. Den där kan vi slänga åt helvete, inte sagt. Där. Poppit. Och jag önskar mig War Snake. Så. Den här. Så kan vi faktiskt lägga i... Nej, vänta, den här kan vi lägga i påsen. Ballongerna. Eller de här. Lägger vi med... Den här kan vi ta ut därifrån där. Alla stressbollar eller så lägger vi i den här poppiten. Nej, alla 10 av 10 saker vi lägger bredvid. Okej, här är 10 av 10. Den här fick också 10 av 10. Den här fick 10 av 10. De här fick väl 10 av 10 eller 9 av 10, I don't know. 9 av 10 säger vi att den fick. 10 av 10. Nej, inte. 9 av 10, för jag gillar inte dem jättemycket, så vi ger dem 9 av 10. Nej, de hade väl 6 av 10. Ja, 9 av 10 får de. De här får... Aj. Också 9 av 10. Just den här. De här ska inte ligga där. De ska ligga här i. Nu lägger vi det här jätteslavigt. Så där. Och så lägger vi den här och där. Och så den där och där. Och så dessa fick 9 av 10. Den här fick 1 av 10. De ska vi slänga. De här. Just de fick 9. Nej, den här får 10 av 10. Tycker jag. Och de här två får 9 av 10. Den här får 9 av 10. Nej, den får mindre. Och den här också. Mer här i. Nu blir det jättemycket förändringar här, men... Så. Nu är det klart. Okej, så nu ska ni få se. Okej, nu sitter min mobil på laddning. Skitsamma. Här i är då 10 av 10 sakerna. Poppiten. Ja, där är poppiten. Där är magnet rings. Där är den saken. Där är den. Snaken. Ballong med pulver i. Ja, och här är 9 av 10 sakerna. Och resten är i lådan. Eller inte i lådan, i den här påsen. Och så här uppe, här i. Liksom, här i. Så jag inte ens kan öppna. Så, ja, förlåt att detta blev en jättelång video, men ja, det kommer nog en kvällsrutin lite senare. Typ när jag ska gå och lägga mig, men ja, tja.